Hej, det är Petra, det är jag. Som ni ser tittar där nere så har jag tänkt att färga mitt hår blont. Jag ska gå från den här rosa-aktiga blonda färgen till helblont hade jag tänkt. Så först och främst ska jag ta på mig skydd så att inte kroppen blir blekt. Mitt jättefina DIY-skydd, alltså en grön sopsäck som jag har gjort hål i. Varför inte liksom, det fungerar jättebra. Jag har alltså köpt någon Nutri-Cream Ultra Blond Anti-Yellow Care, vi får hoppas att det blir bra. Köpt två, eftersom jag har så långt hår. Ska vi se, ska vi börja med att läsa instruktionerna på det här. Vi ska alltså börja med att lägga en gammal handduk över snabbt. Så ska vi, okej, vi ska alltså få in. Oj. Där är det. Samma. Okej, den har vi. Den har vi. Så den. Eller hur? Ja, ska i den. Så, där. Och då skakas. Okej. Sen så kör vi på. Vi kör på metod 2 tycker jag vi kör på. Så vi börjar med att sätta i hårbotten, och sen i längderna, och sen verkligen 10 minuter. Ska man, där, torrt och tvätta på. Okej. Sen ska vi skölja ur det, och efter behandlat det måste man med det här då. Hej! Okej, så det här fina håret, det rosa, ska alltså bli helblont. Ser den, ja. Hej då, fina rosa håret. Så det här blir, eller hur det här går. Okej, bra att börja. Skjutshandskar. Först. Lite upp. Okej. Så öppnar den här kärna. Och den här kärna. Så vi kör den här ut. Inte öppna den. Jag drar den här kärna. Tyvärr kommer inte jag kunna filma hela färgningen av Sysaplan. Vi ser snabbt spolning hur den har förändrats. För jag har inte minne till det på den här enheten. Så vi ses när det här har varit i 30 minuter. Okej, jag vet inte om man ska säga. För här ser ju fortfarande rosa ut. Jag vet inte. Alltså. Allt ska ju bli blont från precis. Så nu har det gått 30 minuter. Så nu ska jag skölja över det här. Vi får se hur det här går. Okej, jag är inte riktigt redo att visa er mitt hår än. Men ni ser den här som är typ balsamet som man ska ha som efterbehandling.
Det här är vad den har för färg. Den ser väldigt lila ut på bild, men i verkligheten ser den mest blå ut. vi får se hur det här går. Så här ser då alltså mitt hår ut med det där balsamet i. Jag vet inte, kommer hela jag blå hår nu? Eller vad kommer att hända? Jag är lite nervös. Okej, så efter jag duschat igår så gick jag och la mig för att låta håret torka. Och så här blev det alltså. Det blev väldigt blont här uppe och här nere. Och så blev det rosa kvar här. Så att det rosa försvann ju inte helt. Men jag är faktiskt väldigt nöjd med det här ändå. Tack för att ni tittade. Om ni gillade det här och tyckte det var kul på något sätt, tryck gärna tummen upp. Glöm inte att prenumerera och kommentera. Så ses vi när vi ses nästa gång. Hej!